Gå in på det. Gå in på det för fan. Ey Jonte, gå in på det. Jag ber dig. Varför ska jag göra? Fast ni kommer säga, ser han, ni kan säga. Se till så ni inte kommer. Ew. Joel klickar på okej. Ew, vad fan. Vad fan. Det kommer upp från den filmen eller något. Det kommer upp. Det gick inte genom någon skål, så att det bara kom upp och växte sig. Det kom upp. Det var reklam, det bara poppa upp. Det kommer upp. Oh no. Vem var det? Men det kom upp av sig själv. Det var ingen. Det kom upp av sig själv. Av sig själv? Ja, du, vad är det som säger? Du kollar på filmen då. Du såg ju hur det var där i filmen. Nej, inte här. Det kommer automatiskt på den här. Men du såg, du kom ju upp igen nu. När du var rädd, var det som de säger. Du såg inte en stack i filmen. Ja, vilken bra film.